Nationalmuseet öppnar en ny basutställning i april. Utställningen handlar om 1900-talets Finland och koncentrerar sig på vardagen under den tiden. På utställningen finns bland annat en Volkswagen-bubbla som idag hissas in genom fönstret på Nationalmuseet. Under utställningen kan man få pröva att sitta i bilen och till exempel pröva hur det är att starta den.